Där står en svart Merca, den är min. En vit Merca, den är min kompis Kalles. Kalle, du vet ju att jag gillar bilar precis som du. Är jag med eller? Ja, nu. Ja, alltså jag är ju helt galen i bilar. Så jag är, men ja. Det finns några till här i Dalarna. Du sa det så här, men jag har en kompis som heter Ove. Han har, jag tror du skulle gilla honom. Ja, jag tror att du och även tittarna kommer att gilla Ove. Han är väldigt speciell och han har haft en förbläffs för bilar nu i säkert 40-50 år. Så han har ju samlat på sig i rätt tid också. Så att, nu är vi på hans sommarställe vid Orsakan. Han bor i Mora annars. Vi kan vifta förbi lite där snabbt. Och så såg jag en stor jagga där borta också. Men vi kanske ska ta och leta upp Ove först. Ja, för han berättar. Vi letar efter Ove. Han är någonstans på egen hand. Ja, den här. Alltså, jag går Mark 10. Ja, men Kalle, du får stå kvar. Så här, Kalle, du får presentera Ove. Så här, hur känner ni varandra? Det här är Ove, en kompis som jag har fått här. Som ja, han har ju... Han definierar själva ordet biltokig kan man säga. Men vi är också väldigt roligt åt saker. Ove är en väldigt rolig människa och vi har alltid kunnat prata. Ja. Haft väldigt trevligt. Nej, vi har sett på olika bilträffar som vi har här. Mm. Ett tag hade vi Orsa Sportbilsfestival och lite sånt där. Nu heter det Dala Sportbilsfestival och vi är i Tällberg då. Nu har vi inte gjort det på ett par år på grund av pandemin men det kommer tillbaks. Och där brukar vi ses. Ja. Ja. Ja, och Kalle sa till mig, alltså Ove min kompis måste du träffa för han är biltoker. Men Ove, vi kan väl, alltså hur kommer det sig här med biltokeriet då? Ja, det vet jag, alltid haft intresse då för bilar. Ja. Så att, nej, jag vet inte, vi har hållit på i alla år. Men jag tänker lite så här, för Kalle, du har ju en Corvette, men du har ju liksom en jaktbil också. Så har du Mercan som är lite jobbig så där. Men och det var därför kanske jag tänkte att när du sa att Ove hade fina bilar att det nog var jänkare. För det är ju mycket sånt i Dalarna. Ja, väldigt mycket jänkare här. Det är ingen sportbilskultur här eller riktig entusiastbilskultur. Utan det är 90% jänkare liksom. Men jag fastnar för lite andra bilar. Alltså jag skulle gärna ha veteraner och så vidare. Jag gillar alla bilar liksom. Men vad kan du specificera ditt bilintresse? Nu tycker jag faktiskt, kan vi inte knalla bort här till den här jaggan för att den är, så den får vara med i bild. Alltså, det är då en riktig stor jagga att säga. Ja, vad är det för modell? Mark 10. Mark 10. Jag tror det är bland det största jag har gjort. Ja. Tyngsta i alla fall. Ja. Den är fantastisk. Vad har den för historia? Hej, hej! Ja, det kan jag inte, men jag tror att han kom från ett bolag i Norrlands skogsbolag som har haft han som direktörsvagn. Ja. Hur länge har du haft den? Ja, kan det vara 20-30 år. Eller? Jag har haft den länge. Den ser ju väldigt fin, men du kör den. Kalle sa att ni hade stött ihop ut på mig. Jag har inte finare bilar än jag kan åka. Jag kör alla bilar. Jag är inga sånt där som man går med speglar och... Under då. Men... Ja, det där. Och med... Nej, är det spegel också? Nej, men jäklar. Men det ser ut att vara någon valnöt eller någonting. Ja, det var det. Och vilken växelspaksknopp där också. Mm. Riktigt tjusig. Ja, och det är inte så att du har funderat på att sälja den? Nej, det är inte ändå i alla fall. Nej, men alltså, kom igen. Det är precis som du sa, det är som att öppna motorhuven på en Spitfire. Och så tre stycken, det är SU-förlåsare. Ja. Men är det en favoritkörbil för dig eller? Ja, jag åker den lite varannan sommar då. Vi har många att åka som man vädrar. Men du, ska vi gå upp, för nu där vi parkerar där uppe så stod det två stycken, en fransman och en tysk. Ska vi gå och kolla vad det är för någonting? Alltså så här, bara räkna upp över, för du bor inne i Mora och där har du några bilar till, har jag förstått. Ja, jo. Men vi har de här, vi kör med nu, det är sommar. Ja, det är sommar. Ja. Renault 5 Turbo 2 med mittmotor. Den hade jag som leksaksbil och jag trodde inte det fanns några på riktigt liksom, för den var så jäkla häftig.
för visst är det, ja, det är väl turbomotor mittmonterad. Ja, och det gick inte att besiktiga dem i Sverige. Men han kom in som flyttgods. Det var någon chef på Volvo i Schweiz som tog hem han. Och sen tröttnade säringen på han då, att den, hon skulle ha sin bil på gatan och den där skulle stå inne då, i Göteborg. Ja, sen var, blev han till salu och då köpte jag han. Hur länge har du haft den där då? Ja, det är 85 nu. Han har bara gått 400 mil när vi fick han. Så det är några år där då. Ja, han sen dess. Han har gått 2000. Men jösses. Ja, har du lust att starta den så man får höra den där turbomotorn? Alltså vilket skick. Jag skulle säga, är den renoverad, men den är ju liksom i princip ny alltså. Ja, den är det. Ah, den är så fräck alltså. Den där split window Folkabussen, ja. Den är ganska tidig. Vad är det, 59 eller något Nej, sånt där? Nej, 64. Och vad är den? Därför den har, ja, det är många säten i. Har den varit vanlig personbil eller har den varit i tjänst någonstans? De brukar vara. Ja, när jag köpte den då var han som någon bord och någonting i han då, men. Ja, men just, ja, men den här var ju, den ser ju ny ut inuti. Ja, fan, han var bara skrot invändigt. Så jag skickade säten och allting till Polen. Ah, okay. De har klätt om. Ja. Men är den omlackad också? För den ser väldigt fin. Han var risig. Men han var inte så rostig i alla fall. Nej. Och hur länge har du haft den här då? Ja, den har jag inte haft mer än 4-5 år. Ja. Så du köper fortfarande, vågar man fråga ungefär hur många bilar du har sådär? Sonja säger att vi har för många. Det är. Ja, det är lite att ta i, Kalle, om du ska. Det är lister och det är fan. Nej, men oj, jösses, titta. Ja, det är som nytt. Men det är originalradio, sånt gillar jag. Nej, knastrar. När man sätter på dem där så brukar de behöva stå en stund innan det kommer någon ljud. Det får stå jävligt länge för de går inte alls. Ja. Men du, Kalle, det här vore väl en bra turnébuss, va? Ja, herregud. Det är ju. Det här är en av mina drömbilar. Det här är en av mina drömbilar som jag faktiskt har varit och spanat på och skulle köpa. Det stod i Stockholm en sån här till salu för 250 000. Ungefär precis så här. Och jag tvekade, det är 20 år sedan kanske. Jag tänkte man kan inte köpa en sån här bil för 250 000. Idag är det inga 250 000 på en sån här. Det är snarare uppåt 700-800 kanske, eller mer. Jag har minne med exakt en sån här också. Jag fick åka i en sån här när jag var 4-5 år. Min brorsa spelade i ett band som heter Pardes. Mm. Och de tränade uppe i en matsal uppe på kalkbruket i Orsa. Och så skulle han vara barnvakt åt mig. Så kom de och hämtade mig i deras sån här, med såna här dubbeldörrar och där, och så fick jag åka med där och så se när de bar in gitarrförstärkare och sånt, alltså det kan vara en sån där avgörande moment i mitt liv att jag blev musiker liksom, och jag tänkte att en dag då jävlar ska jag också åka folkabuss. Alltså Kalle, jag tycker ju om en Tjorven, men när du sa att Ova hade flera bilar som jag borde se så tänkte jag nog inte att det skulle vara en. Nej, men det är bara den här nu. Han är väldigt tjusig. Den ser fin ut. Har det varit en postkjol? Jag vet inte. Jag tror inte det, att han var det. När man kommer och kör den här, då ser det ut som man står och kör. Ja. I mitt fall så hade det funkat perfekt att stå och köra den här bilen. Sätt in vad du känner. Står och åker då. Ja, men det är ju perfekt. Fy fan, den här skulle jag vilja ha. Ja, men du ser vilken turnébil. Du får ju in till och med ståbasen där och så. Och så ja, ligger en morakniv. Fan om den går i. Ståbasen går nog inte i, men. Det är en morakniv där också. Det kan vara bra. Det kanske kommer med bil. Ja. Nej, jag har fått bytt tank igen.
Och det gick inte att få ur tanken med mindre man tog han upp. Såg ur golvet. Men hur, vad hittade du den här någonstans? Ja, den kom nog från Småland. För länge, länge sedan. Alltså jag måste säga att jag tycker det här ska bli spännande. Då har vi alltså en Jaguar Mark 10. En Renault 5 Turbo 2. En Folkabuss med split window. Och en Tjorven då. Ja, det är en bra samling tycker jag, Ove. Har du något mer som står och skräpar? Ja, lite då. Du är bara skratta, Kalle. Det här är... Jag vågar inte ens. Först skulle jag säga Jaguar XK eller Austin Heat. Nej, MG. Det är en MGA. Hur länge har du haft den här? Ja, jag vet inte. Vi har haft allting så jävla länge så jag vet inte. 30 eller 50 år. Ja, men det här då? En Hot Rod? Ja, den här har jag byggt en gång i tiden. Ja, varför inte? Ja, precis. Den här har jag byggt en gång i tiden. Vad är det? En Ford? Nej, det är en... Det är då... Karosser Ford. Ja. Men motorn är Volvo. Okej. Så det är på dött chassi då eller? Ja. Men vad tjus. Det här är alltså vilken firmabil. Det här måste du få fart på. Ja, jag har fart. Jag har nyss besiktigat den. Så att den går. Det är också en jättebra turnébil med det där flaket. Det kanske, ja. Då behöver man ha vattentäta instrument kanske. Ja, men då köper man case och Orsa case så det är tätt alltid. Jag har ju camper. Mm. Så vi har varit i Finland och Norge med den här. Alltså en camper som passar på flaket? Ja, ja. Ja, det är det. Vilket ekipage. Ja. Då fyller vi alltså på med en svensk-amerikansk hotrod. Och en Race MGA. Och så Tjorven då som sagt då. Men den här måste jag passa bra där på era sportvagns. Ja. Han har kommit lite andra bilar på våra möten faktiskt. Den här bilen, den tillhör ju kategori bilar som är, när man väl har fått på sig dem så är de svåra att få av sig. Så jag... Nu är jag lite mer... Ja, här var en garageport till, ja. Är du förvånad? Nej, du har ju antytt så att det är... Oh. Så jäkla snygg. Super 90 heter den. Jag är dålig på trepen. Jag vet att de heter A, B och C, men... B. Det här är en B då. Ja. Den är jättesnygg. Mm. Och sen då, som där står den, när vi pratar Porsche, där står den med en liten fin anskärt på också. Ja. Och vad är det för någon då? Ja, det är en 911 70. Med speciell motor. Den är på 286 hästar bromsad. Åh, jösses! Dubbla tändning. Ja, dubbel tändning. Men det är väl ungefär 200 hästar mer än original då? Ja. Den måste gå ut och bara 17 den. Ja, han har ju gått några lopp den här tävlingen. Han är byggd i Tyskland. Kan det finnas 15 sådana här i världen kanske? Ja, jag vet inte. Motorerna lär det inte finnas många kvar av. Inte. Nej, men de gick ut till några som tävlar bara. De kom från Schweiz tror jag. Och sen då, apropå tävla, då står det en Lotus... Vad är det? Elana. Coupé. Oj, vad fin. Ja. Twin cam-motor. Mm. Och dubbla förgasare. Twin cam, ja. Jag gillar engelska, det är mycket knappar i dem. Ja, här var det fullt. Ja, det är fullt. Det är som ett flygplan. Nej, men otroligt fint. Men där är där liten och lätt. Och sen de här, det ser, vad är det, 14 tums fälgar. Det är ju så himla snyggt. Ja. Nu när alla bilar ska ha så här jättefälgar. Mm. Det där är, det rullar på. Okej, okay, ja, men då har vi engelskt och, vad blir det då? Deutschland. Ja, Deutschland, men då är det alltså 50-tal.
60-tal och 70-tal. Mm. Det är tre sportbilsdecennier här, ja, på en och samma yta. Ja, det är det. Jag gillar sådana där bilar. Och här är en bra koffert i alla fall. Vi har varit i stort. Ja, titta. Så vi har varit i Polen, hela familjen tälta. Och hade alla grejer baken. Så ni stoppar ner killarna i baksätet? Jag satt där. Fast jag måste ändå säga, det här är beviset på vilken bil tog. Det är att ta med fru och två barn i en Lotus Elan på Polens semester. Ja. Och dessutom tälta med dig i bakluckan. Ja, men det är högsta betydelse. Du blir någon sorts här ledare i biltokerklubben, tror jag. Ja, jo då. Men du, jag skymtar någonting bortanför där också, någon koffert där. Ja, en Morgan. En plus, vet du, plus fyra eller? Åtta. Plus åtta. Såklart. En till. Men du har ju verkligen, alltså det är olika, verkligen olika koncept på... Ja, jag har väl inget. Jag gillar sportbilar, har gjort då. Mm. Och då kan man inte ha samma sportbil. Det kommer inte ha likadant. Mm. Nej, men det ska du ha beröm för. För de flesta brukar ju fastna på en grej och så har de bara det. Men du har ju verkligen, alltså vilken blandning. Mm. Ja, Kalle, det... Jag startar Porschen på det här. Ja, jättegärna. Om man vill då. Jag är verkligen inte liksom inne på en grej, att jag bara spelar stratter eller Les Pauler, utan för mig är det mångfalden på något vis som är, och variationerna och de olika fördelarna och nackdelarna med ett instrument. Det är precis samma sak med bil liksom. Jag gillar jänkare, jag gillar nya bilar. Jag skulle hemskt gärna vilja provköra en Polestar eller en Tesla. Jag har inget emot det liksom. Och ändå är det ingenting som slår en folkvagnsbuss i alla fall liksom. Det sa ju det första gången när vi träffades på Manpuls, men det är någonting i vartenda garage och på varenda uppfart, så är det inte en snöskoter så är det en Amazon eller ja. Sådär. Det är fantastiskt. Jag älskar Dalarna. För 3 år sedan så upptäckte jag till exempel att jag hade en granne som jag var inne och hälsade på lite sådär en kväll och vi tog något järn. Jag brukar inte hänga med honom så mycket, han bor mitt emot mig, men så gick vi bakom han har allting, den personen. Han har alltså, behöver ett hönsrede eller en motorsåg eller en hockeyklubba. Du kan bara gå till han har allting. Ja. Och så under ett skynke bakom en lada där så stod det, drog han av det där skynket, så visade han: det här är en serieproducerad traktor från Orsa. Det är helt galet. Finns ju 4 exemplar. Och det har han där. Så det... Nu kom Ove runt här. Har du byggt in bilar i huset också? Ja. Amen. Jag såg ju lite Ferrari-grejer där ute. Mm. Och här var det en E-Type också då. Men vad är det här? 308, så det är den första i den. Alltså den är ju så snygg. Jag tänker ju bara på Magnum, ja, men den, alltså. Och är det här en serie 1? Serie 1. Och 4,2 liters motor. Nu var det var som du sa förut där, att beskriva rött för en person som är färgblind. Jag har ju defekt färgseende, men den ser British Racing Green ut. Ja. Ja, men vad snyggt. Ja, du sa det. Nej, de där bilarna åker han inte med på sportvagnsträffarna, men de här har han väl ändå haft. Ja, och den här har jag faktiskt fått äran att låna en gång när jag skulle hämta en artist i Morius med mera, och då kan ni ju gissa vilken artist jag hämtade. Det är ju en E-Type. Ja, såklart. Hur är den att köra då? Han är väldigt bra. Han går som en bil. Mm. Mm.
Nej, men det är inget konstigt. Nej. Jag som är väldigt ovan tyckte att det var väldigt svårt. Det är ju inget flyt i det när man kör, utan man får nu växla. Alltså man får lov att vara aktiv i precis varenda moment och ratta och hålla ögonen långt fram så man... Alltså den går ju lite så här, men det är ju så med de här bilarna. Ja, liksom. Det är ju... Ja, det är en lång huv. Ja. Men du, och det här är ju samma underbart vackra motor som i Mark 10 som vi fick se. Den är ju väldigt snygg alltså. Ja, nej. Man kanske måste vara motortok för att tycka att en motor kan vara himla vacker, men det här är ju ett konstverk alltså. Och här sitter ju motorn här. Där. Ja. Det är snyggt det med. V8. Så himla tjus. Och den här, ja, den har du också haft jättelänge då förstås, som allting annat. Ja, den här har gått 3000 mil. Men det är klart du har så många så då behöver du inte köra så många mil med varje. Liksom. Nej. Det fanns ett garage till alltså. Ja. Biltoke är på äventyr i Dalarna i Mora-regionen med min kompis Kalle. Varje gång vi har träffat honom så här, men du, jag har så mycket kompisar med härliga bilsamlingar. Och idag så har Kalle tagit med mig så jag har fått träffa Ove. Och det verkar aldrig ta slut riktigt. På en gång säger jag, men det här var fint. Jaha, ska vi åka hem då? Nej då, det kommer mer. Nu är vi alltså i ett industriområde. Ja, det är som du sa Kalle, vi får börja med avverkning här, men... Ja. Det är roligt att du har trott två gånger att det var slut för idag och tackat, men det... Nej, vi är inte riktigt färdiga än. Nej. Och vad är det? Ja, men den där berättade du om. En 190 med diesel, dieselmotor. Ja. Den ser väldigt fin ut. Ja, den där är fin. Ja, men du... Alltså, vi har nog samma smak ändå. El Camino... Har jag inte haft, men jag går XJ6 serie 3 tror jag, det har jag haft den. Ja. Och sen en Citroën DS har jag haft också faktiskt. Mm. Och det är en Pallas, den har Pallas-lister i alla fall. Superfin. Och så P1800 har jag ju också. Mm. Och där står en MGA till va? Ja. Och vad är det där, en CV4 nere? Ja. Ja, nej men alltså... Ja, ah. Den ser ut som den har något sportavgassystem där. Och din är R8. Nej. Ja. Hon är besiktigad med det då. Den ska du inte sälja heller. Va? Du vill inte sälja den. Nej, jag har inte sålt någon än, men man vet aldrig. Du, Mersan där, 190. Mm. Vad har den för historia? Har du haft den så länge också? Nej, men... 10-15 år. Men jag köpt en likadan ny en gång i tiden. Då kostade han med vit ratt och lite lyx då 21 000. Ja, det får du direkt av mig för den här kanske. Ja, nu känner jag att jag har tagit upp halva dagen. Nu får jag tacka så hemskt mycket för den fantastiska guidningen. Det är klart. Ja. Nu är det klart. Ja, det var fantastiskt. Tack Ove för att vi fick komma och biltok oss med dig. Är det så att du har någonting mer på gång sådär? Eller känner du att du är färdig med bilinköpen? Nej, jag är torven färdig. Det blir bra. Och tack igen Kalle för att jag fick följa med. Jätteroligt att du kom.